Jag heter Eero Koivisto och jag är en del av Claesson Koivisto Rune. Vi är ett arkitekt- och designkontor här i Stockholm. I år har vi gjort den här soffan som heter Online. Och just nu är det en soffa. Men det är också en fåtölj och det kan bli ett helt system. Och idén med den här möbeln som står här just nu, som är bara en av många kombinationer, det är att man kan liksom ha små arbetsplatser överallt där man själv kan sitta och arbeta om man behöver ladda sin mobil eller om man behöver ladda sin dator. Så har alla små enskilda platser, men man kan ändå sitta tillsammans och arbeta, men man har liksom en egen plats med egen ström och egen lampa så här. Det här bordet som står här, det heter softboard, och där är idén att man tar den här Carrara-marmorn som är bearbetad i hörnen här, så det är alldeles mjukt och fint. Och så står det på de här små smala benen. Och grundidén är förstås att det är en mjuk och tung form som står på de här små tunna benen. Och det skapar en spänning i själva formen. Det känns otroligt bra att presentera de här produkterna här i år. Och vi är väldigt, väldigt nöjda med dem själva.